Kom så går vi och hämtar Helene. Kom! Ja, nu ska vi hämta Helene. Ja! Stanna här. Tyst. Fjant. Ja. Akira. Hej. Hej. Det var skälla. Kom så igen. Kom. Gå och hälsa fegis. Six hours later. Så nu ska vi åka iväg på Makeup Store event. Så jag ska bara vänta tills Helene är klar så ska vi åka. Ja, men det gör vi ju. Du har gjort det några gånger. Två blondis från Dalarna. I Stockholm. When you nod your head yes, but you wanna say no, what do you mean? Hey yeah. When you don't want me to move, but you tell me to go, what do you mean? You're running out of time. What do you mean? Oh, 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 what do you mean? Better make up your mind. What do you mean? Kolla vem som kom. What? Filmar du mig? Gud vad obehagligt. Hej, hej. Jag tycker det är jätteotäckt. For us to win, where do I start? First you wanna go to the left, then you wanna turn right. Wanna argue all day, make a love all night. First you're up, then you're down, and in between. Oh, I really wanna know, what do you mean? Oh, oh, oh. When you nod your head yes, but you wanna say no. You keep preaching. You had me from the start. Won't let this end. Cause you wanna go to the left and you wanna turn right. Wanna argue all day, make a love all night. Cause you're up, then you're down, and in between. Oh, I really wanna know, what do you mean? Oh, when you nod your head yes.
bara, alltså. Säg hej till vloggen. Så, då är vi klara på Makeup Store-eventet. Så nu ska vi dra till Friday! Jävlar, det blir Fridays. Nu ska jag äta mat. Jag kom till Stockholm för att äta på Fridays. Nej då. Nej. Träffa mig såklart. Ja, det är nummer 2. Först. Där är våran favoritdrink. Eller pickar du bara det här? Där. Då har vi kommit hem och ja, nu ska vi bara ha det lite chill innan vi går och sover. Så där, då har vi ansiktsmask på oss och det ska tydligen vara en guldmask. Så vi får väl se hur guldiga vi blir efteråt. Vad säger du? Ja, jag tror att det är senap. Senapsmask. Jag sitter så fort och är grön. Jag har fortfarande en jävla bölder. Böld? Jag förstår inte vad du pratar om. Vadå bölder? Nej men... Tack och hej sena. Tack och hej sena, säger Len. Men ni får ha det så bra så ses vi i nästa vlogg. Hej då!